Hallå, välkomna hit. Det finns platser. Kom in ni som står i dörren. I jättesköna stolar och god utsikt där mitt fram. Vi ska tala om Malmö. Delad stad, så kan vi förena Malmö. Jag börjar i gropen. Jag börjar med den riktigt negativa bilden av Malmö. Ni har fått med er säkert polisens nationella operativa avdelning som har klassat 23 områden. De blir fler. 23 områden för särskilt utsatta. Tre av dem ligger i Malmö. I Malmö talar man om parallella samhällsstrukturer i vissa områden. Polisen har svårt att fullfölja sina plikter där. Blåljusjobb är svåra att göra där. Malmökommissionen, som nu har några år på nacken, den kom 2013, pekade på nästan 7 års skillnad mellan stadsdelar. Rikspolischefen har beskrivit Malmö som största utmaningen. Och det här är samtidigt den här fantastiska framtidsstaden. Dit människor flyttar, söker nya möjligheter, är innovativa, kreativa, startar nya jobb. Samtidigt i en inte jättestor stad. Det svarta, det farliga, det otrygga och den stora, stora framtidsoptimismen. Det här är vad vi ska prata om här idag. Och allra först så har vi samordnings- och energiminister Ibrahim Baylan på plats för att ge sin bild av Malmö och framförallt vad regeringen gör för en bättre framtid. Varsågod, kom upp. Tack så mycket Heidi och tack för den varma applåden. Får se om ni applåderar efteråt. Jag tänkte börja faktiskt en liten annan ände. Jag är född på ett ställe långt härifrån. I en by i sydöstra Turkiet. Saken med det samhället och den byn och den typen av samhällsmodell var att den sekund jag föddes så bestämdes mitt liv. Och det berodde ju på att den sociala mobiliteten i ett sådant samhälle då, och tyvärr fortfarande alldeles för hög grad, var sån att den fanns knappt. Och mamma och pappa i mitt fall var bönder, då blev du bonde. Om mamma och pappa var akademiker, då blev du akademiker och så vidare. Ni kan modellen. En av de saker som, jag kom till Sverige och mina föräldrar kom till ett område i söder om Stockholm där vi bosatte oss föga medvetna om att det ansågs vara ett av landets absolut farligaste och mest segregerade områden. I vårt perspektiv framstod det faktiskt som rent väldigt trevligt och bra och fanns ju allt möjligt. Form av utbildning och värme och el och sånt här. Idag finns ju det området också på den här listan, rikspolisens lista. Jag tror att det är 4 områden där, Alby, Fittja, Norsborg, Hallunda. Jag började den änden därför att för mig är det de finaste med den svenska modellen, de finaste sakerna med det svenska samhället. Det är att barnens resa i livet är inte given den sekund de föds. Utan från att Sverige har varit ett sådant samhälle har vi genom hårt arbete från svenska folket och en medveten steg för steg förändrat landet så att människor faktiskt kan bestämma sitt eget liv. Att få bestämma, att kunna längta och inte bara nöja sig med den där längtan. Att inte längtan blir en återvändsgränd utan faktiskt också kan bli verklighet. Det är en av de finaste sakerna med det svenska samhället. För detta har det funnits väldigt många verktyg. Jag har använt mig av ett av dem. Ett av de finaste, nämligen utbildningssystemet. Där jag är född hade jag aldrig kunnat plugga. Inte därför att jag inte hade läggning eller intresset eller lusten till det. Utan därför att mina föräldrar hade ju aldrig haft råd. Så var det ju. Därför är det klart att när vi nu ser att klyftorna ökar i vårt samhälle. När vi ser att det finns ganska stora skillnader mellan 2 gator i samma stad. Eller samma stadsdel. När barnens möjligheter i livet återigen bestäms av vilket hem de är födda i.
Och allra tydligast syns det där kanske i vårt grundskolesystem idag. Där vi från har haft ett skolsystem som under ganska lång tid kompenserade för det faktum att vi vet att vi fortfarande har skillnader och har haft skillnader i vårt land. Så ser vi att det snarare idag cementerar. Det där kan man ju gå igenom på område efter område. Men jag bara konstatera att den typen av skillnader för mig oerhört provocerande och framförallt fullt möjliga att åtgärda. Inte därför att de är lätta, utan därför att vi har gjort det tidigare. Och verktygen, kära vänner, oavsett om det är Malmö eller vilken, eller där jag är själv uppvuxen i Norra Botkyrka, det är ju de klassiska. Det är att se till att människor har ett arbete att gå till. Att utbildningssystemet kan kompensera för det faktum att vi startar från olika delar. Att vi har ett rättsväsende som fungerar. För det är klart att innan man vägrar vittna i ett brottsmål så har det antagligen hänt en hel del som kan handla om att det är någon som buskör med en motorcykel utanför så man inte kan sova och gå till jobbet. Man ringer polisen och det händer ingenting. När det där händer gång efter gång så klart att då blir tilltron till rättsväsendet och till polisväsendet ganska skadat. Och då blir det oerhört mycket svårare att i grövre fall, särskilt om det dessutom finns en hotbild med, att ställa upp. Då blir ju frågan, är det här möjligt att vända i till exempel Malmö? I allra högsta grad. Inte så att det finns ett enskilt förslag eller en enskild åtgärd som kommunen eller staten eller någon annan bara kan vidta en gång lite kort. För hade det varit på det sättet, kära vänner, då hade vi inte haft de problem vi har idag. För det där har vi provat. Nationellt och lokalt. Antalet projekt som har varit riktade mot Rosengård eller Norsborg, för den delen jag själv är uppvuxen, är ganska många. Det är därför regeringen har pekat ut det här som ett av de absolut största utmaningarna, ett av våra fokusområden redan från allra första början. Därför att vi vill sluta klyftor, därför att vi tror på ett samhälle där människor och där barn faktiskt får möjlighet att kunna bilda sig eget liv, oavsett vem mamma och pappa var. Vi började ganska starkt med att göra ganska stora insatser för utbildningsväsendet. Stärka den gemensamma välfärden, mota arbetslösheten. Vi har fortsatt med att stärka polis och polisväsendet därför att polisen måste vara där när det händer någonting. Inte bara när det är så väldigt grovt att inte ens att man inte kan utesluta en utryckning. Utan alltid när det händer någonting som är brottsligt. För gör man det, då har det också visat sig. Och det är ju Södertäljefallet är ett väldigt gott exempel på det. Att efter en tid när människor känner att ja, det här är nog på riktigt. De menar allvar. Då börjar man faktiskt också ställa upp och vittna mot de som utpressar en, förtrycker en, mördar en och allt vad det innebär. Vi har fortsatt. Jag har ju fått statsministerns ansvar att tillsammans med mina kollegor ta fram ytterligare, både samordna om åtgärder som görs idag, men också ta fram ytterligare åtgärder. Och det är klart att Malmö är en av de viktigaste städerna, inte minst av det skäl som du redogör för. Nämligen att det pekas ju ofta ut som både det här väldigt positiva, dynamiska, riktat mot kontinenten, riktat mot framtiden. Det händer oerhört mycket, men också det negativa. Och för egen del så är jag ju övertygad om att vi tillsammans med staten, kommunen i det här fallet, de myndigheter vi har, det civila samhället, måste göra insatser. Och vi måste göra kontinuerliga och permanenta insatser. Inga fler saker som vittnar om att det här gör vi några år. Därför att vi har någon idé om att det här är något högst tillfälligt. Det är inte tillfälligt. Det är en del av vårt samhälle. Det går att förändra, men då måste vi göra det. Vi måste göra det kontinuerligt och långsiktigt. Vi måste göra det så tidigt som möjligt innan de där barnen har hamnat i det läget. Att förtroendet är så sönderslaget att man har kommit på att det enda man kan vara bäst på, det är att vara värst. Och vi måste göra det på ett sätt som innebär att alla delar av samhället är med. För idag gör vi väldigt stora insatser för att stärka polisen och rättsväsendet. Det ska vi göra, men det räcker ju inte. Inte ens i närheten. För vi kommer bara föda, man kan lösa några få individer, man kan bura in ett helt gäng. Men risken att det bara matas in ytterligare om du inte visar en annan väg för dem som står och tittar på. Som kanske är en 9-10 år. Men Ibrahim, nu eftersom jag avbryter därför att jag vet att du kommer att springa alldeles strax. Jag har presenterat mig för honom, jag lovar. Jag presenterar mig för er också. Heidi Avelan heter jag. Jag är politisk chefredaktör på Helsingborgs Dagblad och Sydsvenskan.
Ja, men vad ska ni göra? Barn har inte tid att vänta på en bättre värld, brukar man säga. Och det hör jag ju att du också tänker. Absolut. Men vad tänker ni göra i september? Eller i augusti, eller genast när semestrarna är slut? Vi... Inte bara bygga på sikt, utan här och nu. Det vi redan har gjort och som vi också kommer att fortsätta med, och kanske en av de viktigaste, förutom att stärka välfärden allmänhet, har vi också börjat rikta resurser där utmaningarna är som störst, inte minst skolväsendet, polisväsendet, se till att polisen är närvarande. Vi kommer att fortsätta med detta. Det kommer också bli permanenta anslag till de skolor som har de största utmaningarna. 1,5 miljard har ju aviserats i permanent uppräkning till riktat till de här skolorna. Vi kommer att fortsätta stärka polisen, se till att man beivrar brott, se till att polisen har de verktyg som krävs för att åtgärda dem, inte bara så att man fångar dem, man måste också kunna lagföra. Vi kommer att fortsätta på när det gäller de andra delarna i vårt reformprogram. Vi har ett reformprogram på 5 punkter. När det gäller bostäder, se till vad kan vi göra för att rusta upp bostadsområdena, se till att människor har någonstans att bo så att barnen kan exempelvis läsa en läxa utan att behöva bli störda eller behöva gå ut. Vi kommer att fortsätta stärka det civila samhället, därför att det är klart att det här är ingenting som vi själva som samhälle bara kan klara av, utan jag tror också att vi måste stärka det civila samhället. Så att det är på de här runden, stärka välfärden, se till att fortsätta när det gäller att stärka rättsväsendet, polisväsendet, se till att stärka utbildningsväsendet. Ur mitt perspektiv är det kanske det absolut viktigaste vi kan göra, därför att det går inte i längden att bygga ett jämlikt samhälle om du har ett skolsystem, utbildningssystem som stärker eller till och med vidgar klyftor. Och se till att stärka det civila samhället som sagt, och syvende sist bostadspolitiken. Det är de 5 punkterna som vi kommer att fortsätta med. Jag räknar, fick jag dem bara till 4, men jag kan säkert ta publiken till hjälp. Ja, det är säkert. Eller så upprepar jag mig eftersom jag är lite stressad till nästa punkt. Stort så tack. Kan det vara. Tack så mycket. Jag var noga med de 5 punkterna, för vi kommer att fortsätta att diskutera dem nu. Tycker du det går bra? Jag tror du får hjälp om du går ner i hörnet och lämnar tillbaka den. Och jag bär upp, tack så mycket, panelen som ska diskutera det här. Vi har från oppositionen i Malmö, Nils Borup-Petersen som är gruppledare för Centern. Vi har Anders Rubin som är kommunalråd för skola och utbildning i Malmö. Varsågoda, kom upp med när jag presenterar det, så sparar vi lite tid. Unni Solbe är vd för Stena Fastigheter i Malmö och Tapio Salonen, vice rektor för Malmö högskola. Och forskar i välfärdsfrågor, bland annat en av de centrala, då vi talade om Malmökommissionen. Ska vi börja i ändå en snabb reaktion från politiken? Nils, de 5 punkterna som ministern räknar upp, är det rätt åtgärder? Är de rätt tajmade? Vad borde man göra annars annorlunda? Ja, alltså han nämnde ju väldigt mycket saker. Och det är klart man måste både jobba med bostäder, ideella, skolan och tryggheten. Alltså det är inte det som är frågan. Frågan är väl mer hur, som är den stora utmaningen för en stat som Malmö. Något som har varit typiskt, inte bara den nuvarande regeringen men också tidigare, det har väl varit lite det vi ser också, att det har varit minister som har kommit ner och så har de stycket snabbt igen. Så du menar att det är inte om det är allians eller rödgrön regering? Ja, det är ingen större skillnad. Men det här med de helt grundläggande strukturproblemen som Malmö har, som ju hänger ihop med hur man bygger hela den svenska modellen, att de är ju kvar. Även om man gör lite snabba insatser, även om det finns ett gott hjärta från de som kommer och många egentligen grundläggande vettiga saker, så är det ju några samhällsstrukturer som är på en annan nivå än man kan lösa. Även om det kommer miljarder nu till skolan, så är det är ju större strukturer än så, än lite extra pengar till några skolor i Malmö. Om det är konkret, var borde man börja? Om man borde börja... Ja, men alltså det är ju skolan som är grunden. Alltså det är vi ju helt överens, så det är jättebra att andra så här. För det är skolan som är grunden, både till otryggheten och till att folk inte får jobb, etc. Och där, om man tar ifrån till riksnivå, så tycker jag ju att Skolverket har ju i mångt och mycket fallerat när det kommer till att ta hand om människor som kommer till Sverige i en ålder var de redan är, alltså efter de är födda. Där nästan alla av de som har kommit hit, de misslyckas. Det är ju, vi ser ju också i Malmö att det är 25% av barnen i Malmö som aldrig får behörighet till gymnasiet. Att lösa det problemet, det är ingenting som Malmö kan göra själv.
vara. Det är något som krävs på alltså helt överordnat nivå också. Så länge vi inte löser den problematiken, så oavsett vad vi gör med de vuxna som har problem nu, så kommer de nya generationer hela tiden. Så den absolut viktigaste saken, det är att få koll på skolan. Och hållbarhetskommissionen var ju också väldigt tydlig på det området. Sen är det ju en massa andra saker. Vi har ju en helt annan bild på hur man kan skapa ett näringsliv där folk faktiskt kan få jobb. Så att folk får möjligheten att utmana de strukturerna som finns idag. Så koll på skolan och stimulera näringslivet. Det är två oerhört viktiga saker. Sen är det så här, jag tror ju oerhört mycket på att Centerpartiet utgår ju jättemycket ifrån det ideella samhället. Och det är otroligt viktigt att vi gör mer där. Där tycker jag, oftast har vi utgått ifrån i Malmö från de folkvaldas makt istället för från folkets makt. Och det är inte alltid samma sak. Så det har varit mycket de här strukturerna. De bygger mycket omkring de människorna som redan har makten. Eller som är statsanställda etc. Hur ser de på livet? Varemot de människor som faktiskt är utanför. Hur man ger dem makt att själva förändra sitt liv. Där har man gjort alldeles för lite för att ge dem möjligheterna. Det är min uppfattning. Håller du med om detta, Pio? Att man använder det civila samhället och människors egen resurs för lite? Absolut. Vadå, låst in sig i... Ja, men det är bra. Ja. Jag tycker om ja. Klara svar på klara frågor. Mm. Ja. Men hur då? Nils säger att man har att det liksom blivit för mycket politik. Det finns politik för allt, om jag förstår det rätt. Är det det? Eller finns det inte den drivkraften? Jag skulle börja den änden att Malmö är en härlig speciell stad. Men man måste också förstå att Malmö är en del av sin omgivning. Ibrahim började prata om den sociala rörligheten. Vi var världsmäst på social rörlighet i Sverige. Vi minskade klyftorna väldigt snabbt i efterkrigstid. Men sedan 1980 så har det gått åt ett annat håll. Klyftorna har ökat oavsett vilka regeringar vi har haft. Skillnaderna mellan olika skolorna, likvärdigheten i skolorna har minskat och så vidare. Detta koncentreras till den milda grad i Malmö, därför att Malmö har en speciell roll inte bara i regionen utan i hela norra Europa. I den akademiska litteraturen brukar man kalla detta för arrival cities. Det blir städer som blir noder som fångar upp flöden av människor i globaliseringens tid. Unga människor, människor på flykt och så vidare. Så Malmö har fått en väldigt speciell roll. Och i detta måste man naturligtvis, tillbaka till din fråga Heidi, ta tillvara människornas egen kraft. Det är ju där samhället byggs. Men de strukturerna som vi har haft för att utjämna skillnader, de har framförallt på nationell nivå haft en tillbakadragande karaktär. Skyddet när man är arbetslös, när man är sjuk, när man föder barn, är inte riktigt så som det var tidigare. Och det drabbar många människor i en stad som Malmö. Men när du säger att skyddet är inte riktigt som det var tidigare, nej, då menar du att man får inte riktigt så mycket pengar, eller är det någon strukturell bedömning där som är problemet? Grundförsörjningen för människorna är grunden för att människorna ska kunna ta sig vidare. Mm. Har man inte till livets nödvändiga, vilket många hushåll inte har, så kan man inte heller blicka längre framåt. Man kan inte heller tänka på utbildning. Så människorna i Malmö är för fattiga? Jämför man med Stockholm och Göteborg så är det en väldigt stor skillnad. De rika människorna i Malmö, de bor utanför Malmö, i Stormalmö. Vi har kommungränser i sydvästra Skåne som hade gjort, om vi hade tittat på Stormalmö så hade bilden sett helt annorlunda ut. För vi har Vellinge, Lumma etc. Så vi har... I den lokala närmiljön så har vi en väldigt stor uppdelning mellan Malmö stad och kranskommunerna. Gör det till en stor kommun så blir det en jättestor skillnad. Skattekraften i Malmö, jag tror att siffran stämmer fortfarande, ja. 85% precis. Av avsnittet i riket. Men, det säger ju något om att men, gör om det till en stor kommun så får vi en helt annan skattekraft. Men du, Arrival City stallar du om, ja. Och Malmö är en av dem. Nämn någon annan. Ja, vi kunde jämföra oss med. Ja, det finns ju många i runt om i världen. Men det är London, Paris har ju varit sådana. Okej, om vi tar London, Paris. Ja. Vad har de och gör de som Malmö inte gör? Jag tror att Malmö och Sverige gör
mycket rätt i förhållande till många av de här. Alltså, de är inte bättre än oss. Klyftorna, den sociala mobiliteten är oftast mindre i de här länderna. Så att vi ska veta att den svenska välfärdsmodellen, vi var på topp. Och vi är i vissa avseenden fortfarande på topp. Men det har gått åt fel håll. Det finns ett annat begrepp som man brukar lyfta fram som passar väldigt bra på Malmö. Det är magnet cities. Att städerna blir som magneter. Drar till sig unga människor, människor till utbildning, entreprenörer och så vidare. Så att Malmö har också den sidan. Så att när vi pratar Malmö så måste man lägga de här lagorna på varandra. Och magnet cities, det är såna här hippa, lite kreativa miljöer där man vill vara för att det finns roliga jobb och det finns en rolig fritid. Det är ungefär det vi talar om. Ungefär i förenklad form. Det tycker jag är förenklad för mycket. Jag ser det på dig. Anders, det landar ju ofta i detta med skolorna och du ska alldeles strax få tala om det. Men jag tycker det är intressant den här tanken om att som Nils lanserar om att det är liksom, det är politiserat, det är politik, det är de strukturer man inte riktigt ger plats för initiativen och det civila samhället. Kan du hålla med om det? Ja, nu ska vi säga så jag hörs. Ja, det. Ja, så. Ja, på sätt och vis gör vi det. Alltså, Malmökommissionen pekade ut att ett av de framgångsvägar vi hade var att bygga och stärka olika former av allianser med det civila samhället och med andra aktörer och liknande. Och Malmö är fantastiskt bra på detta. Malmöborna är, jag brukar säga att Malmöborna har en fantastisk immunförsvar. När saker och ting händer så aktiveras Malmöborna. Vi såg det inte minst i flyktingkrisen att det var en väldigt, väldigt stort engagemang bland Malmöborna. Och det gäller ju för oss som jobbar för det offentliga då, att vara väldigt försiktiga så att vi inte agerar på ett sätt som innebär att den här civila kraften, att förmågan att hantera saker själva och i föreningar och liknande, att den går om intet. Men jag tror inte att motsättningarna är så väldigt stora egentligen. Det är inte så att om vi har en offentlig verksamhet som är aktiv så innebär det att den civila sektorn försvinner. För att vi har alltid haft en offentlig sektor som varit aktiv. Vi har ju alltid haft en väldigt stor civil sektor i Malmö. Så att det är nog så också att man kan också fundera över om inte de kan hjälpa varandra på olika sätt. Och jag tror att det offentliga har vissa uppgifter som det offentliga måste ha. Alltså pratar vi om den svenska modellen och välfärdsstaten och liknande så är det helt uppenbart att vissa delar är det offentligas uppdrag. Vi vill att skolor ska drivas med samhälleliga utgångspunkter och hög kvalitet och allt det där. Då måste samhället ta hand om det. Men vi behöver också ett samhälle där människor tar hand om varandra och att, där vi ser varandra och möts och träffas och liknande. Och vi har jobbat ganska mycket i Malmö för att försöka stimulera det civila samhället. Och ett sätt är ju hur vi bygger staden. Alltså, vi har satt enorma resurser på att göra våra torg, våra allmänna platser, våra ytor så tillgängliga för alla malmöbor så att det är där det sker. Vi bor segregerat men vi lever integrerat. Och det är lite grann en Malmö-profil faktiskt. Att vi har väldigt mycket aktiviteter utanför det egna bostadsområdet. Unni Solbe, som vd för Stena Fastigheter i Malmö, bor segregerat och lever integrerat. Är det här en bild du känner igen? Jo, men så är det ju. Det är väl bilden att om man pratar här med segregerade, klart vi har en uppdelning med man ser att det finns andra, om man nu pratar inkomstnivå och annat, som är väldigt tydliga och skillnader inom Malmö. Det kan man inte säga någonting om. Sen tror jag också att det finns att man kan, just att röra sig mer över stan, så tror jag där är, om man nu pratar hur man använder staden, så är det väl också, där får man nog hjälpa till vad man kan så alla upplever att man är inbjuden hela stan. Det finns nog en del som inte känner att man tar sig runt hela Malmö. Så är det väl. Och det är väl en uppgift vi alla har att söka göra det till allas vardagsrum. Kan du vara lite mer specifik? Vad är platser dit vem inte tar sig? Nej, men jag kan tro att bara, alltså det är väl bara att prata om att här, hur man rör sig, om man tar sig från vem, ja, det kan vara från Rosengård, badar du på Sibarp i Malmö eller var tar du det? Var känner du dig välkommen eller var känner du dig bekväm att vara? Det kan nog skifta. Och så är det väl att man, där finns en del upplevda avstånd i stan, det tror jag. Malmö är ett typexempel på en boendesegregation, på en segregerad stad. Jag nämnde innan den här siffran som var från Malmökommissionen om att det är 7 år skillnad i livslängd mellan en stadsdel och en annan. Det är ju en fruktansvärd siffra. Ju mer man tänker på det, desto värre blir det.
Är den här boendesegregationen, skulle du säga att det är liksom, är det en orsak eller följd till situationen i Malmö? Hur tittar man på det i din värld? Nej, men jag kan känna att om man nu pratar om miljonprogram, så klart man kan säga att det finns strukturer där som vi kanske inte vill upprepa. Om man nu pratar att det är väldigt homogent och bitar en del områden lite mer avskilda. Kroksbäck har ju varit ett sånt, har varit lite mer tillstängt. Såklart där finns ju en struktur i det som man kan känna att man kanske inte upprepar. Men det kan man jobba med, men nu jobbar man ju och ser nu att man försöker variera upplåtelseformer och bygga för täta och så. Men det stora tror jag handlar om, alltså det är ju arbetslöshetsfrågan. Det är ju egentligen där någonstans det börjar oss utbildning. Så på hur man än gör så kommer man tillbaka till att det är en arbetslöshetsnivåerna vi har i Malmö, det är de som kan vi ju skruva där genom utbildning och annat den vägen. Så det är inte hur vi är uppdelade där vi bor, utan att det finns problem och så råkar vissa problemen. Nej, men jag tror att det är klart att det blir en koncentration, men jag tror också att ska man komma åt det så pratar vi arbete, inte att vi flyttar runt folk, utan det gäller att stärka folk i det sammanhang de är, och sen får man välja vilket sammanhang man vill vara i. Det är att ge folk att känna att man har ett val, och då är arbetet en utgångspunkt för det, absolut. Nils, det Anders sa här nyss var om, när vi talade om att ta vara på det civila samhället, att det är någonting man mycket har gjort. Den kritiken mot Malmö är ofta att i Malmö så startar man en massa projekt. Det är projektstaden. Ja. Är det något som ni i oppositionen sitter mycket och tänker över? Ja, absolut. Det tror jag också styret gör. Alltså jag tror att alla har insett numera att den typen av verksamhet där, om du sitter i ett utanförskap, du är arbetslös, du kommer från den fattiga delen av Malmö där var tredje barn som inreder barnen bor i barnfattigdom. Om du då din primära kontakt med Malmö stad är att det varenda år kommer en ny människa med en ny hatt som ska hjälpa dig. Med någon typ av färgrik t-shirt vad det står något program på. Ja, men det är klart att ditt förtroende för staden blir ju inte jättestort. Och samtidigt så tar du varenda, när du första gången du ska ta ditt barn till skolan, så tar du dem i handen, leder dem till skolan, ska vara den största dagen, och du vet att 50% av barnen som går ut av den här skolan kommer aldrig lyckas komma in på gymnasiet, för de har inte behörigheten till gymnasiet. Det är klart att den färgrika t-shirten ses som en skymf nästan. Alltså det är ju inte seriöst svar på den utmaning du har som individ. Och där tycker jag också man har sett en förflyttning nu mot ett mer stabilt långvarigt. Alltså man har börjat ta skolan seriöst på ett annat sätt också från styrets sida efter många år, och det har varit våra uppfattningar, men inte riktigt har gett den det fokus man skulle. Så jag tycker det har blivit bättre. Men alltså, vi är ju inne på det här med jobb till exempel. Och det är stor skillnad på hur man ser på det här med jobb och tillgången till dem och hur man kan skapa fler jobb. Om man anser att det ska vara det kommunala som liksom pressar fram jobb, eller om man faktiskt tror på det fria näringslivet, och, alltså på riktigt skulle jag vilja våga påstå. Om man faktiskt ser att det finns otroligt många krafter i samhället som kan hjälpa till med att skapa både jobb men också andra typer av insatser. Jag var med när Stina, ni var ju helt avgörande för att det nu finns en fotbollsplan på Möllan till exempel. Helene som jobbade med relationsförvaltningen där, det var tillsammans den fotbollsklubben jag var med i, vi tillsammans skapade den här fotbollsplanen. Malmö stad kom ju in till slut och hjälpte till också, och det är den här typen av, för du har ju rätt i att det är inte så att det ideella kan skapa ett helt nytt samhälle för sig själv. Det finns ju extremt mycket strukturer, och den här att bli bättre på att samarbeta och faktiskt, vad man säger, utnyttja de krafterna som finns på ett mer strukturerat sätt. För det är helt riktigt att Malmöborna har en fantastisk förmåga att gå med in och bygga vår stad. Fantastisk förmåga som jag är otroligt stolt över. Och som du är inne på, flyktingkrisen till exempel, jag lyfter Anders ju själv. Men det var ju alla Malmöborna som kom ideellt och verkligen byggde upp allting. Och så kom det organiserade samhället efter. Men istället för att det blev ett samarbete så blev det ju extremt mycket konflikt tyvärr. Och nu kontrapunkt, som är en av de som har gjort absolut mest, de ska stängas nu också. Så. Alltså det är ju väldigt mycket att faktiskt få ett bättre samarbete mellan de ideella krafterna som finns, civilsamhället i övrigt, näringslivet. Det finns så många näringslivsrepresentanter i Malmö som jättegärna skulle hjälpa till på alla områden att bygga vår stad. Men vad jag tror det man kan göra bättre med att bygga ihop. Dock saknar jag det där perspektivet, för jag tror att det kanske är lite skillnader i perspektivet, det är att en kommunreform, orsaken till att folk bor utanför Malmö, det är ju för att Malmös leverans av välfärd
har gjort det för att ni vill bo där, de som flyttar utanför. Anders, jag ville det måste att, man att du reagerar på det här. Gör man en stor stadskommun så får man ju andra flyttar de bara innoveringarna bort. Det som ni säger om dels om detta med projekten civilsamhället, fortsätter på det, men är det helt enkelt så att Malmö inte levererar och därför drar de som har pengar? Är det så enkelt? Nej, det tror jag inte. Alltså, vi frågar ju alla de som flyttar ifrån Malmö. Vi är ju väldigt noggranna med att hålla koll på just den gruppen. Och de flesta uppger ju att de väldigt gärna hade bott kvar i Malmö om de bara hade hittat det boende som utsvarade deras önskemål. Och det är ju helt enkelt så att Malmö är en väldigt extremt liten geografisk stad. Själva stadsytan är ju inte mer än lite drygt en mil rakt över på alla håll, så att säga. Så att det får helt enkelt inte plats med all typ av bostadsbebyggelse. Så som vi växt sedan 1850-talet, så skulle det vara helt oansvarigt om vi började bygga väldigt ytkrävande bostäder i Malmö. Det har vi ändå gjort över åren liknande, men vi siktar kanske mot en 500 000 invånare, och då får nog staden vara stad och den omgivande bebyggelsen tillhandahålla den typ av bebyggelse som efterfrågas. Så jag tycker inte ordningen är fel. Problemet är när vi börjar jämföra och sätta en gräns. Då blir det ju väldigt tydligt att väldigt många av storstadsområdets fattiga invånare bor innanför kommungränsen, och väldigt många av dem som varje dag tjänar sina pengar i denna pulserande stad bor utanför. Det är ju egentligen inget problem. Om man ska vara helt ärlig så är det ju inget problem. Segregationen är ju ett problem, men att de bor på en eller andra sidan av kommungränsen, det måste vi ju lösa upp med administrativa modeller, så att säga. Menar du att det inte är något problem när Malmös skattekraft är så mycket lägre än riket och Malmö är den kommun som tar emot mest pengar, inte största andel, men mest pengar i kommunalt utjämningsstöd? Om vi alla är bara överens om modellen så tycker inte jag att det egentligen principiellt... Alla är ju inte överens om det. Nej, vi är inte det. Och därför är det ju egentligen lite farligt att ha det så här. För risken är ju att någon ger sig på systemet. Ja. Så att det finns ju ett skäl för oss att försöka få en mer allsidig sammansättning. Även regionalt, så att säga. Att människor... Men vår viktigaste uppdrag är ju att se till att de människor enskilt som är fattiga, som har för dålig utbildning, som har för dåliga erfarenheter och som behöver komma in på arbetsmarknaden. Det är de vi ska jobba med att få in på arbetsmarknaden. Om de sen väljer att bo i Malmö eller någon annanstans, det har inte så våldsamt stor betydelse, om man ska vara helt ärlig. Tapio, efter Malmökommissionen, du får reagera på det här, men efter Malmökommissionen, vad har egentligen hänt? Jag vill bara fördjupa lite grann vad Anders är inne på. För att forskningen visar tydligt att de grundläggande vardagsvillkoren, var folk jobbar, var folk bor och så vidare, de villkoren har förändrats radikalt bara på en eller två generationer. Så att där är någonting med detta med de här kommunerna som blir ett problem. När så många människor, det är 65 000 personer som inte bor i Malmö men som jobbar i Malmö. Och de har kanske då en lägre skatt till exempel i en del av de här i kranskommunerna. Och det tycker jag sett lite grann utifrån är ett problem. Så att, men det blir oftast din fråga som blir ett problem. Varför Malmö stad ska ha en utjämning? Jo, men det är för att de andra har ju lägre skatt. Men de har alla fördelar med som finns in i staden. Så att det finns en massa saker som strukturellt innebär att historien har gått vidare och vi måste kanske börja tänka på ett annat sätt. Till Malmökommissionen och vad som har hänt efter det. Så kan man säga att den hade för ambition att bygga staden hel på olika sätt. Och vi angav ett antal ganska långtgående men svåruppfyllda rekommendationer. Långsiktiga rekommendationer om att investera i människor och se till så att det byggs med människor och inte för människor. Så som jag som en av kommissionärerna och har följt uppföljningsarbetet så tycker jag att man gör väldigt mycket rätt. Man är på väg att göra de här sakerna för att till exempel ta bort alla barriärer mellan stadsdelar. Men det krävs otroligt mycket mer. Alltså lika mycket som man har satsat på Västra hamnen måste man satsa på Lindängen och på Rosengård som är då... Bara så jag förstår, som man har satsat, som vem har satsat?
kommunen. Kommunen och alla andra samhällsbyggare. Man måste fortsätta och bygga Malmö som stad hel. Och det är ju infrastrukturen bland annat. Och det är hur folk kan röra sig. Och det finns ju stora planer nu för att bygga och förtäta också i de östra och i de södra delarna av Malmö. Som jag tycker är väldigt löftesrikt. Tänk att den nya stationen till exempel kommer att spela en stor roll för... På flera av de här stadsdelarna. I Kirseberg, på Rosengård och ner på Lindängen-Fosie. Kommer det betyda väldigt alltså mycket. För dem som inte lever och bor och läser nyheterna varje dag. Alldeles nyss kom ett beslut om att öppna en ny tågstation som gör att de lite... mera perifera eller östra delarna av stan. Som är också de fattigare delarna. Ja. Så det hänger socioekonomiskt samman med att binda samman staden. Ur fastighetsvärdens perspektiv, hur tänker man på detta med att bygga staden? Vad är viktigast? Vad vore viktigast för er att få göra? Nej, men det viktigaste är väl att det är klart att man... Det som är viktigt när man nu pratar, det som Anders pratar om här, att varför flyttar folk ifrån Malmö? Det är klart det viktigaste som man pratar om fastighetsägare, klart varför väljer folk att flytta till Malmö? Man pratar, det finns ju flera delar i det, men det gäller ju, om man nu pratar vi någon slags Magnet City, vi pratar om här att det finns en intressant för många. Hur gör vi det? Hur blir Malmö intressant för hela spektrat av människor, alltså alla inkomstklasser, även för de som har möjlighet att välja eller de har olika skäl som har lite mindre möjlighet att välja? Så det är klart att jag tycker att det är viktigt för oss fastighetsägare och för alla just att det upp Malmö upplevs intressant av väldigt många. Och för då är det ju intressant att investera i Malmö, det är intressant att långsiktigt vara i Malmö och det känns en framtidstro. Jag känner att det är viktigt att ha det är viktigt att ha en vision, tror jag, att Malmö har en stark vision. Det var ju väldigt mycket man pratade om innan som var en väldigt, som man kan ifrågasätta, som kanske blev mycket vision med, som man kanske tyckte blev manifesterad i Västerhamn och väldigt mycket tegel och betong. Men man kan ju också säga att det är viktigt att ha den här visionen så den känns som upplevs intressant för många. Så det enkla är för en fastighetsägare vill ha en långsiktigt, precis som alla andra, långsiktigt attraktiv stad som känns stabilitet, älskar vi på fastighetsmänniskor. Mm. För de som inte känner till, jag bor i Malmö, jag har valt att bo där, jag älskar staden och jag tycker ju alltid att de här diskussionerna, det är väldigt spännande, den staden man mycket talar om, stadsutveckling, hur ska den byggas, hur vill man ha det, vad ska kopplas samman och allt det här är ju onekligen jätteviktigt. Samtidigt har polisen i Malmö, jag tror att bara för i år, ett 20-tal mord och skjutningar på sitt bord, en oändlig massa av de här morden är outredda. Det var ett år i fjol där många blev mördade. Alltså det ligger ju trots allt en sån här kletig svart hinna över hela framtidsdiskussionen. Därför att just här och nu är människor, delar av Malmö på goda grunder, rädda. Hur löser vi det här? Ja, är det ens viktigt? För mig känns det som att det här borde vara liksom, fråga nummer ett. För innan det så kommer inte drömmarna att bli någonting annars. Alltså för första, det är lite lustigt i dig, och det har du säkert också sett, att allt så kallad vardaglig brottslighet, alltså inbrott, stölda bilar, stölda och allt sånt där, de går neråt i Malmö. Och går neråt väldigt mycket snabbare i Malmö än på andra ställen. Men vi har den här problematiken, precis som man har i Stockholm och Göteborg, med gängrelaterad narkotika. Vad berättar det här om staden, tänker jag? Ja, det berättar ju egentligen, tror jag den berättar en historia om en ganska lång period där vi har haft väldigt stora problem att hålla möjligheten för ett marginaliserat liv. Alltså man har varit för isolerad i många av de här områdena och har därför man kunnat upparbeta marginaliserade liv och strukturer. Alltså det har gått att göra det. Vi upptäckte det väldigt tydligt när vi var inne i herrgården och jobbade med miljöfrågor och liknande, att här fanns liksom utanför samhället väldigt mycket besvärliga strukturer som nästan var parallellsamhälle i många avseende. Och där är ju polisväsende och allt sånt där dyker upp i en annan skepnad än så som vi tänker oss. Alltså, jag tror att man alldeles för länge lät de här områdena
få den här utvecklingen. Och det gäller i Stockholm, Göteborg och Malmö. Det är inget malmöitiskt problem. Du har samma problem med Örebro. Du har samma problem på andra ställen. Så att vi är ju inte ensamma om det. Men jag tror att det skördar vi frukten av nu när det gäller de här kriminella gängen. För att de har byggt upp för mycket och för starka strukturer. Och då börjar de ta död på varandra. Och kan vi bryta det? Jag tror ju att ministern har rätt. Att vi måste ha tilltro till våra modeller. Välfärdsmodellerna funkar. De jobbar över tiden. Vi stärker dem hela tiden. Vi har gjort jättestora insatser för att våra skolor i de här områdena ska vara väl fungerande. Och frågar du skolinspektionen idag så använder de våra skolor i våra socialt utsatta områden som liksom role models för hur man ska jobba. De är oerhört stabila. De har en väldigt bra verksamhet på många sätt. Så att vi måste liksom, det är det där att det finns tusen saker som måste göras i de här områdena. Skola är en del. Bostadsområdets förvaltning är en del. Vi jobbade väldigt hårt för att bli av med dåliga fastighetsägare under många år. Så där är det väldigt men många de lager. Som lever i de här områdena här och nu och idag och imorgon, ska de också vänta på att det långsamt verkar att bli bättre? Jag vet inte riktigt vad du är ute efter, men det kanske ska vara detta till. Mm. Jag tror att vänta med den, Unni. Nej, men det är det som jag tycker är huvudproblem. Alltså, parallellt, jag håller med Anders, parallellt handlar ju väldigt mycket om att satsa på skolor och allt. Det är vi väl överens om allihopa att det är. Men det är ju mycket man pratar om problematiken som varit i Malmö som många andra. Det är den här öppna narkotikahandeln, den här som har det här på något sätt legitimiteten, att det är okej att se någon dealer på stan i olika hörnor. Så att det måste störas bort, för det är alltså det är förödande för och demoraliserande för en stad. Det tror jag liksom är den största frågan. Forskning visar tydligt att vänder det etablerade storsamhället i ryggen till vissa grupper, vissa områden, så uppstår detta alltid. Det har alltid uppstått. Man kan inte lösa detta genom att göra kortsiktiga riktade insatser. Det ska också göras när det är akut. Men talet från politiken är att man ska göra ett både och. Men jag måste vara ärlig. Jag ser inte detta breda, långsiktiga med den ambition som den svenska välfärdsmodellen har tidigare haft. Jag ser inte den digniteten. Det händer inte tillräckligt. Det händer inte tillräckligt mycket, nej. Vet vi tillräckligt mycket? Det här kunskap, är, vi har väldigt mycket kunskap. Vi har väldigt mycket kunskap. Problemet sitter inte i arrangören för det här seminariet till sig högskolan. Nej. Vi kan det. Vi har mycket kunskap. Det var frisedel kändes det som. Nej, men alltså, det är som det är självklart att det är jättemycket olika saker som behöver göras. Men så här, vår välfärdsmodell fungerar? Nej, det gör den inte. Alltså, jag är ledsen, men det gör den ju inte. Och det är så här, ja, men du var inne och pratade om tidigare. Ja, men om vi bara ser till att de offentliga skolorna sätts in. Alltså, det är de offentliga skolorna som har fallerat ju. Det är inte så enkelt som att bara säga att om vi bara ser till att de offentliga är där så funkar sakerna. Alltså, vi har ju haft, det är ju de offentliga skolorna i de här områden, för det har inte varit några privata än så länge. Vi kan inte ta skoldiskussionen. Nej, men det var det med att säga att vi måste verkligen inse att den grundläggande modellen som Sverige har, och det är ju det som Tappi ju helt rätt är inne på, vår modell är byggt för ett stabilt samhälle utan rörlighet. Nu har vi en värld full av rörlighet. Den modellen funkar inte längre. Och det enda partiet i mina ögon, så är, alltså, jag tycker verkligen att vi pressar på för att få både arbetsmarknad och mycket andra områden som verkligen bygger på en ny modell för rörlighet. Där människor, kapital och varor och tjänster rör sig. Jag måste skicka den till Tapio, så jag tycker det är intressant. Är det så att den svenska modellen bra, stabil och särskilt så länge det fanns pengar, men det passar inte för dagens värld? Vi lägger allt mindre i en gemensam kassa. Vår ambition av att hjälpa andra som har det sämre har minskat genom de offentliga systemen. Jag tänker ge dig sista ordet, därför att det känns som att det kommer lite från två fronter. Jo. Vår tid tar strax slut. Och vi har nu helt olika uppfattningar. För att jag menar att om man säger så här, de grundläggande strukturerna är faktiskt väldigt kraftfulla. Välfärdssamhället, så som vi har byggt upp det, är otroligt kraftfullt. Men där delar jag Tapios uppfattning att vi har haft en utveckling där den här ambitionen har blivit undanskuffad för andra ambitioner under lång tid. Och jag har inte stått bakom den politiken då, och jag står inte bakom den idag. Jag anser att det offentliga har en väldigt viktig roll att skapa grundläggande, och det är en väldig kraft
i välfärdssamhället så som vi har byggt den. Och vi måste räkna med att den ska verka. Sen är det som du säger, sen måste vi göra engångsinsatser. Vi måste antagligen göra jättestora insatser för att bygga om stora områden. De här områdena är felbyggda på 60-talet. Och det måste man kunna orka göra någonting åt. Det är inte säkert att det kan vara en kommunal uppgift, för det är väldigt stora pengar som måste till för att göra någonting åt de här områdena. Vi har ett projekt i Malmö. Det kräver enormt mycket engagemang från det privata näringslivet och väldigt mycket användning av de offentliga medel för att bara göra en enda insats i ett av de här områdena. Och jag där klippar jag dig. Tack. Och jag tänker inte sammanfatta det här. Det har inte funnits plats för frågor. Ni får ta dem efteråt. Jag tänker inte sammanfatta det på något annat sätt än att peka på att det finns trots allt olika politiska syn i Malmö. Det är ett valår nästa år. Och högskolan, Tapio forskar mycket i det här, säger systemen finns men fungerar inte som de ska. Och staden behöver fysiskt fortsätta att bygga samman. Vi har fortfarande, enklaver blev fel ord, vi har satelliter i en inte jättestor stad. Det måste gå att förtäta och få att flöda ihop. Ungefär så. Stort tack till er som var här. Och Nils, Anders, Unni, Tapio. Tack. Förlåt mig.